Ahmed Awad, varmt välkommen tillbaka till Dalkurd. Tack så mycket. Hur känns det att vara tillbaka i klubben? Det känns jättebra att vara tillbaka. Det här är hemma för mig. Så jag är jätteglad att vara tillbaka och jag ser fram emot att få börja träna och spela. Du har precis klarat av din första träning här i klubben. Hur var det? Den var bra. Det var lite komma igång pass för mig. Det var lite jobbigt för att jag inte tränat på ett tag. Men ja, det var bra och det känns bra att få komma igång. Du har varit iväg i två år nu. Hur har den här tiden i andra klubbar varit? Den har varit bra. För mig har utvecklats som människa och det är en bra erfarenhet alltid att få göra något nytt och så. Jag var i Dalkurd i 12 år så det var väldigt bra och utvecklande för mig att få testa på något nytt och så. Men jag har alltid haft en hemlängtan också. Så att det känns jättebra att vara tillbaka och jag känner mig hemma här så att jag är jätteglad att vara tillbaka. Hur tycker du klubben har förändrats sen du var här sist? Ganska mycket faktiskt på ett bra sätt. Nu har de fått tillgång till arenan här i Uppsala och bra faciliteter och så och ja, lite nya människor runt omkring, men ja, det är samma Dalkurd, så att ja, de har utvecklats på ett bra sätt och jag har följt dem också de här åren när jag varit borta. Hur ser du på den kommande säsongen? Jag ser fram emot den faktiskt. Det ska bli kul, roligt att få gå ut och spela. Speciellt för fansen, jag har saknat dem väldigt mycket och jag kommer verkligen spela för dem i år också. Göra allt jag kan för att göra dem glada och vi ser fram emot den som lag också och vi hoppas vi kan göra något bra, vi har ett bra lag. Så att det ska bli roligt att gå ut och visa Sverige vad vi kan göra här i Dalkurd. Har du någon hälsning då till supporten som har saknat den där vänsterfoten? Ja, jag vill bara säga till dem att jag har saknat dem väldigt mycket och att jag ser fram emot att få träffa dem igen och att få se dem här på studenternas. Och jag vill att de ska komma och stötta oss så mycket de kan och vi ska försöka ge dem någonting tillbaks. Så att ja, det är det jag vill säga till dem.